Jag ska lösa ekvationen här i B-uppgiften. Jag vill få x:et ensamt, så det jag måste börja med att göra det är att dividera båda sidor med 2. Gör jag det så tar de där 2 ut varandra och jag får att x i kvadrat är lika med 9. Sedan tar jag roten ur på båda sidor. Jag får då att x är lika med plus eller minus roten ur 9. Och roten ur 9, det är ju då det tal som multiplicerat med sig själv ska bli 9. Det är alltså 3. 3 gånger 3 är 9. Så jag får då att x är lika med plus eller minus 3. Så min första lösning är alltså minus 3. Och min andra lösning är alltså plus 3. Sådär.